Tjena, David här med taktipset. Nu ska vi titta på några skillnader mellan ett bra och ett dåligt tak. Häng med här. Till att börja med, en sån här gammal taklucka, den är trång, vilket gör det svårt för snöskottare, servicepersonal, sotare att komma igenom med sin utrustning. En bra taklucka har en ordentlig öppning så att man lätt kommer igenom med sin utrustning. Den har svängda falsar som inte kan läcka i hörnen. Den har en sån här avledarränna, vilket gör att vatten rinner av bakstycket. Den har rejäla sån här gångjärn, scharnier som vi kallar det för, som gör att locket kan stå i uppställt läge. På det här taket har vi en gångbrygga med räcke framför takluckan. Vi har steg upp till nocken, vi har stegar ner till skorstenarna. Vi har ett snöröstskydd längs hela takfoten på båda sidorna. Och vi har en gångbrygga längs hela nocken. På den här hängrännan har man monterat rännkrokarna för långt isär, vilket gjort att snö och is har deformerat den. Det i sin tur leder till att vatten forsar över och kan bli stående i hängrännan. För den här hängrännan har man monterat rännkrokarna med tätare mellanrum. Det här ihop med att man har ett snöröstskydd gör att den inte blir deformerad av snö och is, vilket gör att vatten rinner ordentligt ner till stupröret. Förr i tiden var det väldigt vanligt att man monterade såna här platta plåtnockar. För det första så läckte de ofta. På den gick sotaren. Men när det var blött eller isigt så var den väldigt hal och inte så säker. Utöver det så, om man kollar här in under plåten, fanns ingen nockband. Därin kunde löv och vatten blåsa in. I bästa fall så var det monterat ett sånt här nockräcke. Det är bara att den var inmonterad med bara ett par skruv per konsol och satt väldigt löst, så inte så speciellt säkert. Nu för tiden monterar man såna här nockpannor. De fästs in med rostfria skruv med tätbricka. Man har nockband här inunder. Och man går på en sån här gångbrygga istället, vilket gör att man går säkert. Till det här så har man ett sånt här wiresystem. Det här gör att sotare och annan servicepersonal kan ta sig runt taket och hela tiden vara säkrad. På det gamla taket så hade man inte fogat mellan skorstensnederbeslaget och skorstenen. Man hade heller inga ordentliga underbeslag. Det här gjorde att vatten letade sig mellan skorstenen och plåtarna, in under pappen och hade förstört fasaden på undersidan av takfoten. På det nya taket har man dragit en tät fog här mellan plåt och skorsten. Här inunder har vi ett ordentligt underbeslag. Pappen är inte bara vikt upp. Och den är dessutom tätad mot skorstenen. Vi får alltså två lager av tätande plåtar. Det blir snortätt. Träkonstruktioner rör sig. Det gör att om du har en dålig underlagspapp så kommer den att spricka med rörelserna. Här har man lagt som en del skulle kalla för kärpapp. Det är en lite tjockare papp med en polyesterstomme som gör att den är väldigt slitstark. Det betyder att den går inte sönder utav rörelser i taket. Den kan också läggas i vintern och är inte känslig mot minusgrader. Sen är det så här att genom varje bärläkt som korsar en sån här ströläkt så sitter det en sån här spik. Den här går alltså igenom underlagspappen. Om det då är en tunn duk här och det rinner vatten längs pappen, då kommer den leta sig in genom spikhålet. Det händer alltså inte med en sån här lite tjockare papp. För den trycker till och den här tjockare papp sluter liksom tätt runt ströläkten. På det gamla taket hade man tunn ströläkt. Det här gör att löv och sånt som kan hamna in under taket fastnar och ligger mot läkten. Nu för tiden monterar vi grövre ströläkt. Det här gör att det blir mer avstånd mellan bärläkt och taket. Och löv och sånt fastnar inte så lätt emellan den. Det gör också att det blir väldigt luftigt inunder. Och det här är bra för takpannorna. Mitt tips till er är att anlita proffs som vet hur tak- och plåtdetaljer ska utföras in i minsta detalj. Då ska ett sånt här tak hålla i 50 år. Det var allt för den här gången. Vi ses på nästa taktips.